allesammans och välkomna till ytterligare adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Charlotte Tilbury's adventskalender. Och de har varje år den här fantastiskt fina boxen. Och i år har den så fin färg. Den är också verkligen en låda du kan spara. Här till exempel har man en liten topp då. Och så, den här är så fin. Charlotte Tilbury finns ju numera också i Sverige, för er som inte visste det. Jag beställde den här för några veckor sedan. Den har tagit lite tid att komma från deras egna hemsida. Men Charlotte Tilbury, och jag vet inte om de kommer ha kalendern, kanske, säljs numera exklusivt i Sverige. Jag bara slänger ut de här små grejerna. På NK. Så jag kommer att lämna er en reklamlänk här redan för om ni är sugna på att handla någonting från Charlotte Tilbury. Till, NK där ni kan handla. Det här ska vi alltså öppna idag. Charlotte Tilbury har en 12 luckers adventskalender som ni ser. Och den är så himla fin och välgjord varje år. Jag tror att det här är tredje året som jag köper det. Charlotte Tilbury är ett väldigt, väldigt lyxigt märke. Så det är liksom inte, vad ska man säga? Det är liksom, det är dyrt. Kalendern är dyr. Jag tänker inte hymla med det liksom. Men den är verkligen så fin. Jag tror bara för att det är luckor idag så ska jag ta er lite så här i handen. Kan jag inte det? Nej, det kan jag inte. Jo, lite kanske det blev. Så att ni kan se när jag öppnar de här luckorna och drar ut dem. Men jag tänker bara att vi börjar från toppen till botten. Eller ska vi börja från botten till toppen? Nej, vi börjar från toppen till botten. Och det är alltså 12 luckor i den här. Och ja, Charlotte Tilbury är verkligen ett av mina absoluta favoritmärken. Så det är alltid lika roligt att öppna den här lilla kalendern. Vi börjar med lucka nummer 1. Det är som att starta inserts i år. Den här har helt åkt åt fanders dock. I första luckan så har vi Charlotte Tilbury's Magic Serum Crystal Elixir. Och det här är alltså deras serum som kommer, eller vad ska man säga, som kompletterar deras Magic Cream som är Charlotte Tilbury's bästsäljande grej liksom. Det är deras Crystal Elixir och den är så trevlig. Är den värd prislappen att jag skulle köpa den på full storlek hela tiden? Nej. Är den bra nog att jag använder den när jag får den så här? Absolut, den är så trevlig. Lystgivande, fukt, glow, alla de grejerna. Vi tar den nästa. Här är en liten pappersgrej. Vi har fått Collagen Bath. Det här är en av Charlotte Tilbury's vi har fått Walk of Shame också. Det här är en av Charlotte Tilbury's mer. Det är nästan lite som, de har en lip oil, men jag skulle säga att de här nästan är mer lipoljiga än läppoljan faktiskt är. Det är en väldigt återfuktande läppglans som är jättefint. Superglansigt, superfint, finns i fina färger. Det här Walk of Shame är en av mina favoritfärger faktiskt. Det är en lite varmare, typ nästan lite terrakottig rosa, om det makes any sense. Det här är inte, det här är obviously inte fullstorleken. Det här är 15, nej gud, det är bara 8 ml. Och det här är en halvstorlek på Collagen Bathen. Men de här är också jättesöta. Vi får se om det kommer några fullstorlekar i år. För det kommer ju avgöra, tycker jag, om den verkligen är prisvärd att köpa. Lucka nummer 3. När man pratar om trollen, hörni. Vi har fått vår första fullstorlek och vi har faktiskt fått deras Magic Lip Oil. Det här är alltså Charlotte Tilbury's läppolja. Och det ska vara den som är mest behandlande och återfuktande och mjukgörande och så. Samtidigt som man får det här jätteglansiga, ni vet. Man kan verkligen använda den som ett läppbalsam på dagen och som en läppmask på natten, fast man får glossy finishen. Superfint, superbekvämt. Inte en av mina absoluta favoritläppoljor genom tiderna, men det är ett väldigt, väldigt bra läpp. Alltså det är en bra läppolja. Älskar dock tyvärr inte applikatorn, för det är som en liten kula här. Och ibland så fastnar den, så det kan ibland vara lite svårt att hålla på en jävla stund för att få ut lite produkt. Och det är inte heller så smidigt om man ska ha den till exempel på en läpppenna eller så. Men den är jättebra, så det är ändå roligt. Och en fullstorlek också. Var det där? Låg den i den här? Ja, då tar vi nästa. Vad är det här då? I nästa så vi... Nej, vad gullig! Oh my god, det här är en 5 ml spotlight. Det här är det lilla den här? Är det den här vanliga applikatorn? Ja, det är till och med mini-applikatorn. Okej, det här gulligaste jag sett. Det här blir definitivt keep. Det här är en av världens, om inte världens bästa flytande highlighter. Den är så fin. Spotlight är också min färg. Det är ganska ljus champagne. Den är verkligen så himla fin. Och man ser otroligt lystig. Har jag den på mig idag? Nej, jag tog inte den idag för den låg uppe. Nej, jag skulle sminka mig. Jag sminkar mig när jag sminkar mig idag. Alltså, absolut ljuvlig highlighter. Och jag har fått 5 ml. Så gullig storlek. Så här borde de alltid se ut, tycker jag. Vi har öppnat 4, eller hur? Yes. 5.
Ah, vi har fått en lip cheat i Hot Gossip. Fick vi inte den här färgen förra året också? Ni har ju 100 färger, Charlotte Tilbury. Varför får vi inte en ny färg? Men det här är i alla fall Hot Gossip som är väldigt varm med brun. Jättefin nyans. Älskar det. De här läpphänderna, lip cheaten, är som gel formula. Alltså man sätter på dem väldigt krämiga. Man kan också ha över hela läppen och sen torka dem ner. Så att de sitter hela dagen. Superfina läpphänder även det. Jag gillar verkligen Charlotte Tilburys läpphänder, punkt. Eller läppprodukter, punkt. Men läpphänderna är bra, inte bäst. Jag föredrar mer de här typen av produkterna i så fall. Men de är riktigt, riktigt bra. Och framförallt så har ju Charlotte Tilbury, alltså jävlar vad de har lyckats med alla typer av nude läppstift till alla hudtoner. Varma, kalla, mörka, ljusa. De är så fina. Jag har öppnat de här nu då, eller? När vi har öppnat 5 så då är den här. I lucka nummer 6 så har vi Push Up Lashes Pillow Talk. Det här är deras mascara. Den är bra. Samma sak här, det är svårt med ett märke som Charlotte Tilbury. För när man betalar det priset som vi har betalat för Charlotte Tilbury här, då vill jag att allting ska vara det bästa jag någonsin har testat. Och det är inte den här heller. Med det sagt så är den väldigt, väldigt trevlig. Men jag personligen vill inte betala den typen av peng för en mascara. Det är bara så. Men den är bra. Absolut bra. Jag hade gärna sett mascaran i full storlek. Lucka nummer 7. Åh, nej. Alltså man får inte. Okej, om jag hade fått en fullstorlek brush, men vi har fått en mini brush. Känns i och för sig väldigt skön, men en mini brush i en 12 luckors kalender som är så här dyr. Nej, jag vill inte ens prata om det. Fattar ni? Vad ska jag göra med den här? I don't like. Okej, okay, I don't like. Nästa. 7 då, eller? Nej, det där var 7. Det här är 8. Så har vi fått återigen en Rock and Cole, har vi också fått i alla år tror jag. Det här är deras Barbella Brown, det är för sig en väldigt, väldigt fin brun. Samma princip där som läpphänderna. Det här är de som är som en gelformula. Man kan lägga på dem väldigt smidigt, väldigt krämigt, väldigt pigmenterat. Och sen så kan man till exempel blända ut dem och så. Och sen så torkar de ner och sitter hela dagen. De är bra, de här är faktiskt riktigt, riktigt bra. Om jag ska vara ärlig. Kajalpennorna, de är verkligen värdprissappen tycker jag. Vi har 4 stycken kvar. Ooh, we have another full size. Vi har fått deras Glowing Gen läppstift. Och den är så fin. Är den här verkligen full storlek dock? Jo men det är den kanske. Jo men det måste den ju vara. Förpackningen är så stor. Gud vilken fin förpackning. Jag har inte det här läppstiftet. Jag har ganska många läppstift från Charlotte Tilbury. För de är enormt bra. Jag köper mycket hellre ett lyxigt läppstift från Charlotte Tilbury än ett lyxigt läppstift från Dior, YSL och så vidare. Formulan och förpackningarna. Den här förpackningen är lite tacky tycker jag. Men deras originalförpackning, ni vet med de här guldiga. De är lika snygga som YSL, Dior och så vidare. Men bra, mycket bättre formula. Och det här var en superfin, söt liten färg. Var den där i den eller? Nu har vi här. Åh, vi har också fått en liten Pillow Talk Matte Beauty Blush Wand. Och det här är då som sagt i färgen Pillow Talk. Jag har redan de här i full storlek. Det här är typ deras, ni vet de här. Alla de här produkterna är väldigt lystgivande, mjuka och så. Men de här är lite mer matta på huden och är jättefina. Jag har en swatch-video på alla de här på min Instagram när de släpptes. Och den här storleken är så himla gullig. Jag älskar också att det är en fullvärdig replika. Alltså att det ser ut precis som stora storleken, den är bara mindre. Och 5 ml på en sån här produkt, det är inte jättemycket men det kommer räcka dig forever alltså. De är så himla dryga. Så det här var ändå, älskar också att det här blir perfekt när jag ska resa. De blir definitivt en keep. Vi har 2 kvar, jag tar den här först. Vi har också fått vad folk brukar säga är världens bästa setting spray. Airbrush Flawless Setting Spray. Och det är en jättebra setting spray. Den är faktiskt nästan lika bra som Urban Decay All Nighter, LO Cosmetics och så. Men den är typ lika bra ska jag säga. Men förpackningen klagar alltid igen till slut. Hur mycket man än rengör den. Och den är ganska mycket dyrare än sina kompisar. Så därför tycker jag inte att det är värt det. Med det sagt, nu när jag har den, jag har också en fullstorlek öppen där nere. Så kommer jag alltid att sträcka mig efter den för att jag tycker att den är svinbra. Men när den är så pass mycket dyrare än vad till exempel Urban Decay eller LO Cosmetics är. Då behöver den ju också vara bättre. Och det är den inte. Men den är jättebra. Och sista luckan då är The Magic Cream. Vi har fått Charlotte Tilbury's Magic Cream. Och vi har fått den i 15 ml. Och det här är liksom den produkten som Charlotte Tilbury från början har liksom blivit känd med. Hon har stått och kokat ihop den här typ i sitt kök från början liksom. Och den är
enormt bra, väldigt rik kräm. Hon har också släppt nyligen, har jag sett, en lättare variant av den här som också är fragrance free. Vill absolut testa den, jag har inte kommit dit än. Den här är så bra. Jag har faktiskt köpt den här till fullstorlek flera gånger, men den är den är riktigt dyr. Så svårt att avgöra vad du kommer tycka är värt det. Men den är bra. Den är väldigt bra, måste jag säga. Och där hörni, så har ni Charlotte Tilburys adventskalender 2023. Är den bra? Den är bra. Vill du testa Charlotte Tilbury så är det här ett prima exempel på en bra value box som du kan få ut mycket. Stör mig som fan på att det är en liten pensel i. Jag tycker också att de hade kunnat grisa oss med en till fullstorlek. Vi har egentligen bara ett läppstift och en läppolja i fullstorlek. Jag hade gärna sett att till exempel mascaran eller läpppennan var i fullstorlek. Det är inte jättestor skillnad i pris för dem och det gör jättestort intryck på oss som köper kalendern. Det är inte en av de bästa kalendrarna Charlotte Tilbury har haft. Men den är bra, nonetheless. Och om ni som sagt är sugna på Charlotte Tilbury så lämnar jag reklamlänk nedanför. Och sen så hoppas jag såklart att adventskalendern kommer hit, annars finns den på deras hemsida. Tack för att ni kikade idag, och så hoppas jag att ni stannar kvar på kanalen. Och så syns vi igen snart.